Hjälpa. Jag ska logga in. Och god morgon allihopa. Här är jag sängen. I pappas säng. Så här är det. Jag brukar faktiskt göra det ibland. Faktiskt. Titeln är om det faktiskt. Faktiskt. Victoria brukar lägga i sin pappas säng ibland. Missar den här vloggen. Det var sant just. Jag har vaknat precis. Jag ska nu gå upp och äta frukost nu. Faktiskt. Jag har inte bytt om än, men jag ska göra det. Jag duschade igår, så jag började duscha idag. För jag duschade igår bara för att jag ska det här nästan musikalen igår. Faktiskt. Nästa vlogg är om det, faktiskt. Jag ska passa på att säga det. Nästa vlogg är om det. Victoria var på Göteborgs operan och kollade på en musikal som heter Cabaret. Vi sände den här vloggen. Faktiskt, för det gjorde jag igår. Och käkade på Brostads Burgers igår med familjen. Det var så gott. För det var samma samma hamburgare som jag åt sist med Vilma och Erik. Jag passade också på att säga att den 11 december som är snart. Då ska jag tindra iväg faktiskt med Erik plus jag själv ska iväg faktiskt egentligen för att så här att den 11 december så ska jag åka upp till Vårgårda tillsammans med Ludvig Vidén som är en kompis som är jag tindra och Erik faktiskt och även en kollega till mig på Friskis och hans mamma upp till Vårgårda faktiskt. Jag ska åka med dem faktiskt till Vårgårda. Bara för att vårt lag FBC Lerum, vi spelar med bortamatch med mig då. Så det är därför I'm rig. Jag finns sagt att jag har ont i ryggen. Jag har så ont i ryggen. Men det är sant faktiskt. Vi spelar bortamatch då. Så vi kommer vlogga på det här. Ursäkta, jag är lite torr. Jag är väldigt torr i halsen. Alltså, som sagt så är det så att just vi ska göra det. Så jag ser själv många ord till och med. Det var bara en sån sak. Vi i vårt lag jag kommer snabbt jag vill se börjat egentligen alltså alla sagt säger det hela till er ändå snart men vi ska ha bortamatch den 11 faktiskt december som missade det. Den 11 december så ska vi i laget spela borta match mot Vårgårda IBK. Missade den vloggen. Det var sant för att vi ska också det. För att jag har glöggbingen också till den här. Så här också. Det är väl snart. Den här den 26 tror jag min mamma sa. Vi ska ha det. Faktiskt. För sist jag var... Det är ju med samma klubben. Jag ska testa om Tindra gillar glögg igen. Och ta om Tindra så ska man iväg och med en på kalasen igen. Faktiskt. Så missade det. Som jag och Tindra sagt flera gånger. Att, liksom, att jag kan vlogga lite grann. Och Tindra också. Vlogga lite grann. Så kan både vi två vlogga också någon gång ibland också. Så missade det. Nu ska jag gå upp nu och äta frukost. Och sen ska jag gå på toaletten igen. Och sen ska jag väga mig kanske. Vi vill se. Nej, inte alls. Jag vill egentligen väga mig egentligen inne frukosten. Men den här gången gör jag inte det. För att jag ska nu ha fika sådär igen. Jag ser någon gång till mig sådär också. Jag vill ha det ibland just. Victoria och hennes... bror
brukar jag ibland ha fikat i kyrkan. Ni sände den här vloggen. För det var sant att vi brukar ibland ha det. Men så här att jag säger det till er nu. Det var väl bra att med det passa på. Men då är det bra att jag sa detta till er. Så här, om det. Plus att jag ser också iväg den 3 december också. För då ska jag och min familj hem, gå till Gråbo också. Till och jag är hembjudna till mina sysslingar faktiskt. På adventsmiddag som missade det. Du ska säga då till er nu. Nu ska jag åka på en hårtröja. Och gå till köket och äta frukost. Jag börjar äta någonting för jag är hungrig. Nej fast jag är lite ont i mig fortfarande. Inte så mycket men lite grann fortfarande. Ifrån trummorna. Med lamporna. Det är ifrån en gård på musikalen. Men man bländade mig nästan. Så det är därför jag är lite ont i mig fortfarande. Lite grann. Som mycket förvågat typ. Massa mycket större. Jag kan inte säga, jag får inte förklara exakt, men det är ungefär lika ont som jag har ont i ryggen, kanske egentligen. Så ont har jag. Ungefär så. Som en sten i huvudet, som sten som man kanske kan kalla sten på fönstret, typ. Så ont. Så missa den här vloggen nu. Och sköt om mig nu. Nu ska jag upp nu ett frukost. Men om ni ser mer om mig och Tinder kommer ännu mer. Så grundprenumerera nu. Den här vloggen är som det jag sa innan. Faktiskt. Om att ligga här. Faktiskt. Så missa det. Jag brukar ligga här ibland. Sällan. Nu måste jag gå upp nu. Äta frukost. Så missa den här vloggen helt enkelt. Jag vet. Men jag måste gå upp nu faktiskt. Vi ses snart igen. Och det kommer en ny vlogg igen snart igen. Innan jag åker hem från kyrkan. Så missa inte det. Vi ses då. Och ha en härlig jul nu. Jag kan köpa jul snart. En annan sak. Glöm inte att köpa julklappar nu. Vi ses snart igen. Vi ses. Vi ses nu. Och god jul. Och god morgon.